Hej, välkommen till Hej Hallå i Gunnarsbyn. Vad ska du göra idag? Jag ska locka Bellas hår. Jag känner mig trygg. Har du glömt bort hur länge du har haft den? Oj, just det. Am I too long for you? Yes, you are. Du har ju dålig arm, förstår du, Bella. Är du gammal och sjuk? Nej, nyopererad, nej. Nyopererad, det var ett år sedan. Kille, hur får man tillbaka kraften i runkarmen? Ja, det krävs mycket träning. Det blir fräsigt detta. Alltså det här var mycket finare sida. Den här är typ halvhängiga. Kolla. Det är ganska varmt här. Så, jag kan ta. Nu håller Bella och locka hår. Nej, men jag vrickar foten lite grann.